Gudstjänst här är förvandlingen när Jesus kommer tillbaka. I ett enda nu så får vi en ny kropp. I ett enda nu blir vi förvandlade. I ett enda nu så får vi en ny klädnad. Halleluja. Vi blir förvandlade. Jesus kommer tillbaka. Wow. Vi har ett hopp. Och Paulus han skriver till Thessalonike att det här hoppet är någonting vi ska uppmuntra varandra med. Halleluja. Vi skrämmer inte varandra utan vi säger, åh, kom ihåg broder, kom ihåg syster, Jesus kommer snart. Halleluja. Men låt oss bara börja med att be. Halleluja, vi bara prisar och tackar dig Fader. Vi bara lägger det här mötet. Vi bara lägger det här budskapet ifrån dig i dina händer just nu. Att du leder oss och att du bara talar till var och en genom den heliga ande. Att ge den rätta förståelsen av din återkomst. I Jesu namn. Amen. Halleluja. Nu ska vi se. Halleluja. Jag undrar var det kom ifrån. Halleluja. Låt oss gå till Thessalonikerbrevet. Vi börjar där. Så får vi se var vi landar någonstans. Halleluja. Halleluja. Priset var i Herrens namn. Thessalonike, första Thessalonikebrevet.
och det fjärde kapitlet. Fjärde kapitlet och vers 13. Bröder, vi vill att ni ska veta hur det förhåller sig med dem som har insomnat, så att ni inte sörjer som de andra, de som inte har något hopp. Eftersom vi tror att Jesus har dött och uppstått, så tror vi också att Gud ska föra fram dem som har insomnat i Jesus tillsammans med honom. Halleluja. Vi säger er detta enligt ett ord från Herren. Vi som lever och är kvar till Herrens ankomst ska alls inte komma före de insomnade. Ty när en befallning ljuder, en ärkeängels röst och Guds basun, då ska Herren själv stiga ner från himlen. Och först ska det som har dött i Kristus, Jesus, uppstå. Därefter ska vi som lever och är kvar ryckas upp bland molnen tillsammans med dem för att möta Herren i rymden. Och så ska vi alltid vara hos Herren. Trösta därför varandra med dessa ord. Vi ska alltså ryckas upp i ett enda nu och möta honom i rymden. När Jesus är på väg ner hit så ska vi möta honom. Halleluja. När kungen kommer på besök i en stad, så går alla ut på gator och torg. Det är ingen som stannar hemma då. Då går alla ut. Och där han ankommer staden, där står borgmästaren, eller nu är det i Sverige så är det kommunalrådet, står där. Och kanske landshövdingen står där, redo med alla andra förnärma politiker och så vidare i stan som har en viktig position. De står där och välkomnar kungen. Halleluja. Så gör vi när den svenska kungen kommer på besök. Då ställer alla upp. I Helsingör så kommer drottningen i Danmark och besöker Helsingör faktiskt nästan varje sommar. Hon lägger till med sin fartyg i hamnen. Då är hela Helsingör på fötter. Alla står där redo. Och borgmästaren står där nere och är den första mannen att möta drottningen för att ta hennes hand och hälsa henne välkommen till Helsingör. Detsamma är det. Du och jag, vi är förnärmade. Vi är så högt aktade. Vi är hans barn. Vi är hans följeslagare. Så vi ska möta konungen när han ställer sig upp och gör sig redo för att komma ned. Så möter vi honom. I rymden står det här. Till och med alltså utanför jorden ska vi möta honom. Halleluja. Innan Jesus träder in i jordatmosfären så ska vi möta honom och ta hans hand och säga: Jesus, du är välkommen. Halleluja. Wow. Det är liksom precis som när kungen kommer, kanske ska besöka Helsingborg. Ja, då är alla ute och är redo för att ta emot honom. Amen. Vi är redo när kungen kommer och vi är också redo. Och i gamla tider, även på Paulus tider, om kejsaren, den romerska kejsaren kom på besök, ja men då ställde man allting i ordning. Man städade hela staden, man fixade till allting, fixade till planteringar och fick bort allting, ogräs och allt vad man kunde tänka sig. Man mötte honom utanför stadens portar och hälsade honom välkommen. Halleluja. Så innan Jesus kommer in i jordatmosfären, alltså portarna till jorden, så ska vi möta honom i skyn. Halleluja. Och vi, hans barn, är utvalda till att möta honom först. Innan Jesus kommer ner och sätter sina fötter på Oljeberget. Och Oljeberget rämnar i två, som det står i Sakaria.
det 14 kapitlet om han när Jesus kommer tillbaka i skyn med triumf, med buller, men det är ljud. Det är hans tecken ska synas på skyn och han sätter sina fötter på Oljeberget. Och när han sätter sina fötter på Oljeberget så är det med en sån kraft, med en sån auktoritet, så den klyvs mitt i tru. Och den rest som är kvar av Israels folk. Amen. Av Israels folk. De ska fly in i den här dalgången. För Gud har låtit samla alla hedna folk, står det i Zakaria. Ofta säger vi att antikrist samlar alla trupper. Nej, det står faktiskt i Zakaria att Gud låter detta ske. Att alla folk samlar sig för att gå emot Israel, Guds folk. Men det är då Jesus kommer. Halleluja. Då kommer Jesus. Han sätter sina fötter på Oljeberget. Och det delar sig i två. Och det står till och med att ut från Jerusalem ska det flöda vatten. Forsa vatten. Som forsar ner i Västerhavet och i Österhavet. Det salta vattnet i det här salta havet där. Det blir levande. Halleluja. Det blir liv. Det här sker på en enda gång när Jesus kommer och sätter sina fötter. Och alla dessa trupper som har samlat sig emot Jerusalem. De ska börja förgöra varandra. Och när Jesus öppnar sin mun så ska de bara dö där de står. Det står att de ska bara liksom trilla ihop. Wow. Det är en sån kraft. När Jesus kommer tillbaka så kommer han inte som det lilla barnet. Som han kom första gången. Han kommer som kungars kung, herras herre. Han kommer för att råda. Han kommer för att regera. Han kommer för att verkligen ställa saker och ting till rätta. Och alla folk och alla folkslag ska komma årligen upp till Jerusalem för att tillbe honom. Halleluja. Och han blir kung över hela jorden. Wow. Det är den dagen vi väntar på. Och vi ska förbereda så många människor som möjligt att få vara med att möta honom i sjöarna. Halleluja. De ska inte vara kvar här nere. De ska inte vara bland de där människorna som blir förgjorda. De ska vara bland dem som hälsar kungen välkommen. Halleluja. Det är ditt och mitt jobb när vi förkunnar Jesus. Det är att förbereda människor till att hälsa kungen välkommen. Halleluja. Att inte vara bland dem som blir förgjorda. Utan vara bland dem som hälsar kungen välkommen. Som är på de vita hästarna och rider tillbaka. Bland de heliga. Det är mäktigt. Om vi fortsätter här i Thessalonikerbrevet och det 5:e kapitlet. Står det så här. Om tider och stunder, bröder, behöver vi inte skriva till er. Ni vet själva mycket väl att Herrens dag kommer som en tjuv om natten. När folk säger fred och trygghet, då drabbas de av undergång lika plötsligt som smärtan kommer över en kvinna som ska föda, och de slipper inte undan. Men ni, bröder, lever inte i mörker så att den dagen kan överraska er som en tjuv. Ni är alla ljusets barn och dagens barn. Vi tillhör inte natten eller mörkret. Låt oss därför inte sova som de andra, utan hålla oss vakna och nyktra. Ty det som sover, det sover om natten. Och det som berusar sig, berusade om natten.
Men vi som hör dagen till, låt oss vara nyktra, iförda tron och kärleken som pansar och hoppet om frälsning som hjälm. Ty Gud har inte bestämt oss till att drabbas av vredesdomen, utan till att vinna frälsning genom vår Herre Jesus Kristus. Han har dött för oss för att vi ska leva tillsammans med honom, vare sig vi är vakna eller insomnade. Uppmuntra därför varandra och uppbygg varandra så som ni redan gör. Halleluja. Amen. Alltså, vi är kallade att leva tillsammans med honom, därför att han är levande. Wow. Och när människor säger, nej men nu är det tryggt, nu är det bra. Vet du, i alla tider så jobbar människan för att få det tryggt, få det bra, få det lugnt, få det, liksom allting ska vara perfekt runt omkring oss. Alla politiska system som man liksom har skapat liksom handlar alltid om att ge människor trygghet på ett eller annat sätt. Även diktaturer har en viss målsättning att skaffa trygghet. Men man har en väldigt snäv bild på vad som är trygghet. Men även en demokrati har en målsättning att uppnå trygghet för människor. Man skapar sociala säkerhetssystem. Försäkringar. Alla människor tecknar försäkringar. För att man måste ju försäkra sig om att den dagen... Jag kanske skulle ha fast den här. Att den dagen någonting händer, så har jag liksom en säkerhet. Alla människor vill ha den här lilla tryggheten. Och det hade man också på Jesu tid. Man hade olika trygghetssystem. Och den första församlingen hade sitt trygghetssystem. Där man tog sig av de ensamma, man tog sig av änkorna, man tog sig av de fattiga. Man delade ut mat, man hade utdelning av mat. Och varför var det så naturligt i den första församlingen? Jo, därför att det var synagogans uppgift att göra det. Ta hand om de fattiga. Att ta hand om människor som hade det svårt. Människor som behövde hjälp. Det var liksom synagogans uppgift. Och när de liksom blev troende, så liksom gick de i församlingen istället. Så fick församlingen ta hand om det här arbetet. Halleluja. Amen. Och därför är det så viktigt att se att det här... Nu tror jag det blir bra. Halleluja. Mikrofonen är för tung. Amen. Men alltså, man har ett trygghetssystem, och församlingen var tryggheten. Det fanns inte en stat som liksom delade ut pengar. Du kunde inte gå till ett socialkontor som man gör idag. Men i alla tider så har man alltid byggt upp olika säkerhetsnät. I gamla tider i Sverige så var det faktiskt mycket kyrkan som hade det ansvaret. Så därför var kyrkan en väldigt central roll i människors liv på alla tänkbara sätt. Därför att kyrkan hade ett ansvar att ta hand om. Man hade då fattigstuga och så vidare. De fattiga kunde få tak över huvudet och så vidare. Sen så var det nog lite olika kvalitet på vilken församling man tillhörde på de här fattighusen. Hur mycket man brydde sig om de fattiga. Men det har varit en uppgift för församlingen att ta sig av människor. Och varför gör vi det? Jo, därför att vi har omsorg. Och därför att vi vill liksom ha trygghet i livet. Och människor vill säga, nu är allt bra. Nu är allt underbart. Titta, nu har vi fixat ett socialt skyddsnät här som staten tar hand om. Allting är så perfekt. Allting är så underbart. Och vi kan liksom bara slappna av. Och förlorar vi jobbet, så har vi liksom en ersättning som vi kan få. När vi blir pensionärer, så får vi pension. Vi vill liksom förlita oss på de här systemen. Och vi säger, ja men Sverige, vi har haft fred i flera hundra år. Ja, men här kommer det aldrig hända någonting.
Halleluja. Eller, och i andra länder där är det också fredfullt och allting verkar så underbart och allting verkar så stabilt. Vem skulle tro för 2 år sedan att det som sker i Syrien just nu skulle ske? Det är ganska intressant. Det sker så plötsligt. Det är oftast en sån oväntad situation som kan utlösa en total omvälvning. Alltså plågan, liksom en tsunamivåg som sköljde över Thailand för några år sedan. Det var ju ingen som hade förväntat sig den. Man gick ner där till badstranden på morgonen precis som man brukade göra. La sig där för att sola och må gott och ha det bra. Och den kvällen kom man aldrig hem igen. Utan hade blivit sköljt ut i havet. Men dagen började ju precis som den alltid gjorde. Olyckan kommer fort. Den kommer oväntat. Den annonserar inte. Talar om att nu är jag på väg. Det är klart, när krig kanske är annalkande så kan man börja ana att någonting inte står rätt till. Om man är lyhörd för vad som sker runt omkring. Men de flesta människorna är väldigt, på engelska, innocent. Man bara förlitar sig på att politikerna tar hand om det här. Man förlitar sig på att polisen gör sitt jobb. Man förlitar sig på att militären finns där den ska finnas. Man bara förlitar sig på att när jag behöver pengar så finns det pengar på mitt bankkonto. Man bara förlitar sig på. Och det behövs bara en liten händelse där liksom banken kanske inte riktigt gör sitt jobb properly. Och plötsligt så sitter inte lönen på ditt konto precis i den där sekunden som du förväntar dig att din lön ska sitta där. Någonstans så kan det ha blivit en försening i systemet. Och då rämnar hela din värld. För allting liksom är byggt upp på att det här bara ska fungera. Halleluja. Men har du någon gång tänkt på att det faktiskt står i det avtalet du har skrivit med banken att banken har faktiskt inga skyldigheter om vissa omständigheter uppstår? Och där räknar man upp nästan allt. Till och med ekonomisk ostabilitet. Så blir det lite oroligt i ekonomin i ett land. Det kan ske nere i Grekland, det kan ske i Spanien, det kan ske någon annanstans. Så har plötsligt banken ingen skyldighet att se till att dina lönepengar kommer i rätt stund på ditt konto. Och det har du skrivit under på. Har jag? Har du någon gång läst texten, min vän? Halleluja. Amen. Vi är kanske så många kristna. Vi håller i Bibeln, men vi har inte läst hela. Vi sitter här. För när folk säger fred och trygghet. Fred och trygghet. Då kommer katastrofen. Jesus säger också att hans återkomst. Det är så som en tjuv om natten. Tjuven ringer inte först och säger, du, i natt så kommer jag in och rensa din lägenhet. Nej, han gör inte det, utan han väntar ut ett tillfälle då du kanske har rest ut eller någonting. Och du är inte där och säger, nu passar jag på. Då är du minst förväntade. När människor sover, när människor är upptagna av något helt annat, då kommer Jesus. Halleluja. Men vi är inte de som sover. Vi är de som är förberedda. Vi är de som är nyktra. Halleluja. Och står och bara väntar. Jesus, kom snart. Halleluja. Jesus,
kom snart. Vi förväntar oss hans återkomst. Vi förlitar oss inte på den här världens system. Vi förlitar oss på honom. Vi sätter vår fulla tröst. Vi sätter vår fulla tillit till honom i våra liv. Och så de där systemen som finns i världen, de är bara till för att använda till att sprida evangeliet i denna tid och i denna stund som vi är. Så vi kan få med oss så många människor som möjligt till att möta Jesus. Halleluja. Halleluja. Och vi blir inte ensamma, utan alla troende bröder och systrar som har gått före oss, de ska också uppstå och möta Jesus tillsammans med oss. Och som Paulus skriver till Korintierna i det 15 kapitlet, så skriver han just om, i ett enda nu så kommer vi att ryckas upp för att möta honom. I ett enda nu så liksom så förvandlas vår kropp till den samma uppståndelsekropp som Jesus Kristus har. Den samma kroppen. Vi blir förvandlade. Vi blir förvandlade till att möta honom. En kropp som längre inte är beroende av dessa fysiska element på jorden. Det är därför vi kan möta Jesus i rymden. Halleluja. Det står om Jesus som säger, kom och ta på mig, säger han till lärjungarna. Se, jag är av kött och ben. Halleluja. Vår fysiska kropp, den är av kött och blod. Men Jesu kroppen är av kött och ben. Och fri ifrån de fysiska begränsningar som vår nuvarande kropp har. Halleluja. Vi ikläder oss en ny skapning. Vi blir förvandlade. Wow. Vad häftigt. Har du tänkt på det? Och bara det här liksom. När Jesus dog. Har ni läst det när Jesus dog? Att heliga män som hade dött uppstod i sina gravar och gick in på gatorna i Jerusalem. Rättfärdiga uppstod när Jesus dog. Halleluja. Det var en uppryckelse redan den där gången. I det att Jesus dog var en sån enorm kraft i funktion. Och rättfärdiga män och kvinnor som hade levt före Jesus uppstod och följde med Jesus till himlen. Halleluja. Och sen så kom Jesus ner och bara hämtade sin kropp som då blev förvandlad när han uppstod igen på den tredje dagen. Och det samma förvandling ska du och jag få uppleva när Jesus kommer tillbaka. Att vår kropp blir förvandlade till hans bild, till hans liknelse, till samma kropp som Jesus har. Halleluja. Vi blir förvandlade. Och det är lite det som jag pratade om förra gången. Vårt kött, vår mänskliga natur, den är korsfäst med Jesus på korset. Det är där vi lever idag, där vårt kött är korsfäst. Det är dött. Vi bor fortfarande i det här tältet därför att vi är på väg till någonting som är så mycket, mycket större. Vi har del av det himmelska redan nu. Vi har del av det himmelska redan här. När jag är ute och vandrar, när Lars tar sin lilla kafferunda nere på söder, så är det inte Lars som är ute och tar en kafferunda på söder, utan det är Lars som följer med Jesus på en kafferunda på söder. Halleluja. Jag hörde en fantastisk vittnesbörd på God TV om en pilot som kraschade sitt flygplan. Jag måste säga att bilden på flygplanet, det var inget flygplan längre. Det var bara en hög metall.
Han sa så här. Många säger att de har liksom Jesus med sig som andra pilot. Det har inte jag. Det är Jesus som är piloten och så får jag följa med. Halleluja. Du och jag, vi följer med. Jesus följer inte bara med oss, utan vi följer med honom. Och då blev det som Lars berättade, den här lilla kaffeturen. Han gick ner till kafeterian, satte sig och läsa Bibeln, drack en god kopp kaffe. Och sen efteråt så tänkte han gå hem. Men han bara kände en maning. Nej, jag ska gå en tur på stan. Och jag kände Lars, han är inte så mycket för promenader i stan. Jag har frågat honom några gånger, han har faktiskt tackat nej. Men halleluja. När vi följer Jesus så blir det bara underbart. Det blir bara härligt. Och vi får lust att göra saker och ting. Och vi får vara hans redskap. Det är det som är så viktigt. Vi får vara hans redskap i alla situationer. Oavsett vad han sänder oss till. Oavsett vilket läge vi kommer i. Så får vi vara hans redskap. Halleluja. För vi är på väg. Vi vet också att Jesus är på väg tillbaka till oss. Han är på väg att upprätta ett tusenårigt fredsrike här på jorden. Med de människor som faktiskt lyckas överleva. De vedermöder som kommer gå över jorden. Men vi, halleluja. Ty Gud har inte bestämt oss till att drabbas av vredestormen, utan till att vinna frälsning genom Herren Jesus Kristus. Vi är bestämda. Wow. Amen. Alltså det här är inte vilka ord som helst. Han har inte skrivit det. Gud önskar inte. Gud vill inte. Han säger bara. Vi är bestämda till att inte drabbas av vredesdomen. Wow. Halleluja. Och låt oss gå lite snabbt till Matteus. Det 24 kapitlet. Wow. Halleluja. Visst är det underbart. Påminna varandra, uppmuntra varandra att Jesus är till på väg. Halleluja. Halleluja. Det 24 kapitlet och den 29 versen. Så står det så här. Strax efter de dagarna. Dagarnas nöd ska solen förmörkas och månen inte ge sitt sken. Stjärnorna ska falla från himlen och himlens krafter ska skakas. Då ska människosonens tecken synas på himlen och jordens alla folk ska jämra sig när de ser människosonen komma på himlens moln med stor makt och härlighet. Med stark basunljud ska han sända ut sina änglar. Och de ska samla ihop hans utvalda från de fyra väderstrecken. Från himlens ena ände till den andra. Och lär er av jämförelsen med fikonträdet. Redan när kvisten blir mjuk och bladen spricker ut vet ni att sommaren är nära. När ni ser allt detta vet ni på samma sätt att han är nära och står vid dörren. Himmel och jord ska förgå, men mina ord ska aldrig förgå. Men om den dagen och stunden vet ingen något. Inte himlens änglar, inte ens sonen, ingen utan fadern. Ty som det var på Noas dagar så ska det vara vid människosonens ankomst. Se, människor levde dagarna före floden. De åt och drack och gifte sig och blev bortgifta. Ända till den dag då Noa gick in i arken. Och de visste ingenting förrän floden kom och ryckte bort dem alla. Se, så ska människosonens ankomst vara. Då ska två män vara ute på åken. Den ena ska tas med och den andra lämnas kvar. Två kvinnor ska mala på handkvarn. Den ena ska tas med och den andra lämnas kvar. Var därför vaksamma, ty ni vet inte vilken dag er Herre kommer. Men det förstår ni att om husets ägare visste på natten när tjuven kom, då skulle han hålla sig vaken och inte tillåta att någon bröt sig in i hans hus.
Var därför också ni beredda, till en stund när ni inte väntade kommer människosonen. Halleluja. Då vi minst förväntade, då kommer han. Då vi tror liksom, ja, det tar nog en liten stund till. Ja, det är nog inte riktigt tid än. Men det är då han kommer. Halleluja. Amen. Wow. Stund och timmen kan ingen veta. Men ändå säger Jesus, se på fikonträdet. Det betyder att vi kan förstå när tiden börjar närma sig. Det som Johannes skriver i uppenbarelseboken. Den som har de andliga ögonen öppna och hör vad anden säger. Vi kan ha en förnimmelse. Han är på väg. Det är som på våren, vi vet inte vilken dag bladen slår ut. Men vi känner mer och mer, nu närmar det sig, nu blir det snart grönt. Halleluja. Kanske imorgon. Kanske idag. Kanske ikväll. Vet du vad det är? När björklöven slår ut, det går fort. Morgonen är ingenting och sen på kvällen så är det löven där. Och detsamma är det. Vi som troende, vi är vakna. Vi är nyktra. Vi är förberedda. Vi vet, han kommer snart. Och då vill vi vara redo till att möta honom. Vi vill inte vara som de fem oförståndiga jungfruarna som liksom hade gjort slut på oljan. Och elden hade slocknat. Och då frågade de kloka jungfruarna, kan vi få lite olja ifrån er? Och de säger, nej, gå och köp. Och när brudgummen kom så var det bara fem förståndiga som stod där och var redo att möta honom. Många är det som vill, men alla kommer inte stå där till den sista dagen. Två är ute på skördefältet. Den ena rycks med. Två kvinnor maler tillsammans. Bara den ena följer med. Tio jungfruar väntar på brudgummen. Men bara fem är förståndiga. Bara fem är redo. Bara fem är förberedda. Det är bara fem stycken som lever i ordet. Som lever i gemenskapen med Jesus. Och hela tiden fyller på elden. Som ger elden kraft, energi. Som Paulus avslutar Thessalonikerbrevet med. Släck inte anden. Låt den brinna. Hur låter vi elden brinna? Jo, genom att Guds ord får vara levande i våra liv. Hur har vi oljan i vårt krus? Vi lever beroende av miraklernas Gud. Vi lever inte på vår eget förstånd. Vi lever inte på vår egen kraft, våra egna resurser. Vi gör oss inte beroende av våra resurser. Vi gör oss beroende av hans resurser. Och att hans resurser får flyta i våra liv. Halleluja. Amen. Det är en vandring, det är en trosvandring. Vi har, alla har att gå. Att hela tiden vara förberedda. Halleluja. Halleluja. Och just det där att som när Jesus lämnade lärjungarna i Galileen, så får han upp bland molnen, så stod det två änglar där och sa, så som jag sett honom fara upp så kommer han tillbaka. Jag kan läsa om i Apostlagärningarna, det första kapitlet, vers 10 och 11.
så som han for upp, så ska ni se honom komma tillbaka på sky. Halleluja. Med kraft. Och med en auktoritet. Som vi kanske inte alltid tänker oss att Jesus har. Ibland blir det lätt att du och jag gör oss en väldigt gullig bild av Jesus. Men det är att han är snäll. Han är omsorgsfull. Han bryr sig om dig och mig. Men samtidigt, han är kungas kung. Herras herre. Och när han kommer så kommer han med auktoritet. Och han kommer med makt. Och när han sätter ner sina fötter på oljeberget så rämnar oljeberget. Och han går till rätta med de folk som har gått upp för att förgöra Jerusalem. De folk som har gått upp till att tillintetgöra hans barn. De går han till rätta med. Halleluja. Och sen fortsätter Zakaria att av de folkslag som ändå finns kvar efteråt så kommer de vart år att komma upp till Jerusalem för att tillbe kungen. Och de som inte gör det, de ska uppleva att det inte blir någon regn i deras land. Halleluja. Och du och jag, vi är där tillsammans med Jesus. Och det bästa man kan göra, det är att inte vänta på att Jesus ska komma tillbaka. Det bästa vi kan göra, det är att lära känna Jesus som vår personliga frälsare idag. Att följa honom, att bli hans följeslagare, att gå med honom, att vandra med honom här och nu, inte imorgon. Det är ingenting vi kan vänta med. En del människor, de är lite äldre när de upplever att komma in i trons vandring. Och så säger de, hade bara någon berättat det här för mig tidigare i livet så hade jag ju sluppit så mycket i livet. Och ibland en del yngre säger, ja men det där kan jag vänta med tills jag blir gammal. Nej, vänta inte. Vi vet inte när Jesus kommer tillbaka. Han kommer som en tjuv om natten. Han kommer när vi tror att allting är bara frid och fröjd. Han kommer när vi liksom lever, kanske som de här oförståndiga jungfruarna. När vi liksom bara tar för givet att allting är så skönt, det är så lugnt. Vår kyrka fungerar precis som det ska göra. Vi har våra söndagsgudstjänster och ekonomin är bra. Vi har en bra pastor. Vi har det så fantastiskt här. Vi bara njuter av livet i den här underbara gemenskapen vi har. Men vi är inte redo på att Jesus kommer tillbaka. Vi fyller inte på oljan i vårt liv. Och egentligen är vi på väg bort ifrån honom. Vi måste leva i ljuset. Vi måste leva i sanningen. Vi måste leva nära honom. Vi måste vara vakna. Vi får inte vara onyktra. Vi måste vara nyktra. Och en bild på, inte bara att vi inte dricker, men det är också en bild på att vi inte engagerar oss i saker som tar all vår tid och energi. Det är lätt som människa att bli engagerade kanske i ett projekt eller i en business eller i någonting annat som liksom får ta överhand i vårt liv. Och det får liksom råda och bestämma över vad jag ska göra, vad jag ska tycka. Jag vågar liksom inte umgås med vissa människor för då kan kanske om mina affärskontakter ser mig i det sammanhanget, då kan jag inte, då mister jag dem. Och den församlingen kan jag ju inte vara med i, för då liksom får jag dåligt rykte, så då går det dåligt för min business. Nej, vi måste vara där Jesus leder oss. Och är vi avhängiga av honom så går vår business bra.
om det är det vi ska hålla på med. Men är det inte det vi ska göra, så kanske inte den businessen går så bra när vi blir avhängiga av Jesus. Men däremot så leder han oss in på det som är rätt väg. Petrus, han var fiskare. Han hade sin egen lilla fiskeflotta där med fiskbåtar och team. Han hade nog rätt bra rörelse. Men, och han var ute och fiska hela natten. Och då skedde det där som brukar ske ibland. Det blev ingen fångst. Och han var nog lite upprörd och irriterad där på morgonen. Och då kommer Jesus vandrande där på stranden. Och han lyssnar på Jesus medan han sitter där och jobbar med näten och gör dem klara till nästa natt. Okej, det gick dåligt i natt, men nästa natt så ska vi ta igen det. Nu ska vi verkligen ge järnet natten som kommer. Så låt oss göra allting klart. Vi lämnar ingenting åt slumpen. Vi lämnar ingenting till tillfälligheterna. Och så samtidigt så lyssnar han på Jesus som sitter och undervisar om himmelriket. Plötsligt så vänder sig denna Jesus till Petrus och talar personligen till honom och säger: Petrus, ro ut där på djupt vatten. Släng dina nät i vattnet. Och Petrus, som hade lyssnat på Jesus, hade börjat växa en tro i hans hjärta att ingenting är omöjligt för Gud. Så han sa bara: ja, mästare. Och han får ut, kastar ut näten och får sin livshistoriens största fångst. Och med nöd och näppe tillsammans med andra kompanjoner så får de in fångsten på land. I överfyllda båtar som nästan gick under i vattnet. Så mycket fisk i dem. Men vad gjorde Petrus? Han kastar sig ner inför Jesus. Och sa att han var en syndare. Sa: Jesus, jag är en syndare. Jag är inte ens värdig din närvaro. Jag är inte värdig att vara här med dig. Och då tittar Jesus på honom och säger: från och med nu så ska du vara en människofiskare. Halleluja. Jesus tittade inte på synden. Han förlät synden och såg potentialen i Petrus. Och så sa han: Petrus, följ mig. Petrus, gå med mig. Och då gjorde Petrus faktiskt det bästa beslut en människa kan göra. Han valde att lämna allt. Han hade kämpat med sitt företag i många år. Det hade gått upp och det hade gått ner. Och nu hade han ju fått världens största success någonsin. Halleluja. Nu kunde jag verkligen säga: wow, vilket mirakel Gud gjorde. Det här räddade min firma. Och det här gjorde att vi kunde köpa in 2 båtar till. Vi kunde dubbla vår omsättning. Vi blev ett större firma än någonsin. Titta vilken underbar firma som jag har. Men Petrus gjorde inte det. Han lämnade allt och följde Jesus. Alla människor ställs en dag inför det här valet. Världslig framgång och success eller följa Jesus. Att bli en av de 5 förståndiga jungfrurna som är redo när brudgummen kommer. Som är villig att offra livets bekvämligheter. Villig att liksom ge upp.
frågade Jesus när den rika ynglingen gick iväg. Jesus var med oss. Och Jesus säger bara, den som försakar allt du försakar för evangeliets skull ska få hundrafalt igen i denna tidsålder. Under förföljelse. Men också evigt liv. Wow. Och egentligen det sista är det bästa. Han vill, när vi är villiga att ge upp oss själva, ge upp den där successrika företaget, ge upp det som vi kanske drömmer om, ge upp det där vackra huset som vi drömmer om att köpa, ge upp den där fina bilen som vi så gärna vill ha. Vill jag ge upp oss själva? Och ge upp vad familjen tycker och tänker? För de vill alltid tycka och tänka en massa. Och de är tyvärr inte i linje med vad Gud tycker och tänker. För det mesta är de i otakt med Gud. Vi är villiga att ge upp. Och bara säga, Jesus, jag följer dig. Kosta vad det kostar vill. För jag vill vara bland dem som möter dig. Jag vill vara bland dem som är värdiga till att möta dig. Därför att jag sover inte i timmen. Jag är inte onykter. Jag låter mig inte bli distraherad av både det ena och det andra. Det finns så mycket som vill distrahera oss. Och väldigt mycket av de här sakerna som distraherar dig och mig, det är sånt som vill, som erbjuder oss en genväg. En genväg till rikedom. En genväg till att få success. En genväg till att bli bättre musiker. En genväg till att bli en bättre lärare. En genväg till att bli bättre på TV. En genväg till att göra ännu bättre affärer om man har ett företag. En genväg till en mycket bättre lön om du är en arbetare. Men det finns alltid en tagg på den där genvägen som vill dra din uppmärksamhet bort ifrån Gud. Jag vet härligt kristna människor som engagerar sig fackligt. Jag säger det är inget fel på facket. Men de har liksom blivit så engagerade i det här med fackliga frågor och så vidare. Och arbetarens rätt och allt det här. Så de har inte tid med Gud längre. Det blir lönefrågor. Det blir arbetsmiljö. Och det ena och det andra. Om vi däremot koncentrerar oss på vad Jesus vill och vad Gud vill. Gud bryr sig om arbetsmiljö. Gud bryr sig om lön. För Gud säger, när du följer mig så ska jag förse dig med allt du behöver. Det kommer aldrig finnas en arbetsgivare på denna jord som kommer förse dig med allt vad du behöver. Han säger, här är 1000 kronor, var nöjd med det. Och när du säger, nej men jag vill ha 1500, okej, fair deal, 1200 får du. Ja men jag behöver 1500. Det är inte mitt problem, svarar han då. Nej, det är klart, det är inte hans problem. Men vet du vad Gud säger? Det är mitt problem. Om du följer mig så bryr jag mig om att du får de där 1500 på ett eller annat sätt. Eller den där skulden som tynger dig, den kan jag ordna på ett annat sätt. Halleluja.
Gud, han är specialist på att stryka skulder. Halleluja. Du får räkning ena dagen och säger: Jesus, hur ska jag betala den här räkningen? Så några dagar senare så får du en sån kreditnota. En sån här: vi hade gjort fel, du ska inte betala den summan. Amen. Halleluja. Det har jag varit med om många gånger. Ja. Jesus, jag kan inte betala den här. Nu får du hjälpa mig. Halleluja. Det är underbart. Han är vår försörjare. Och Petrus fick uppleva det igen och igen. Att Jesus var hans försörjare. Han är vår försörjare. Han är den som leder oss. Därför så kan vi med stor frimodighet säga: Jesus, kom. Kom snart. Jag är redo. Jag är redo för att ta emot dig. Och fram tills du kommer, Jesus, så vill jag se till att så många människor som möjligt får lära känna honom. Som Petrus säger i sitt första brev: det är inte så att han har glömt sina löften. Och en del människor kanske narrar oss för att vi liksom, att han inte kommer. Vi säger att han kommer, och han kommer inte. Att vi liksom tror på sagor och historier. Men så är det inte. Gud väntar till att alla de han har utvalt ska få höra om Jesus. Halleluja. Det är inte det att han dröjer eller att han väntar på den bästa timmen att få det gjort. Nej, han längtar efter det fulla antalet av det utvalda har fått höra om Jesus. Så du och jag, vår uppgift är att förkunna. Att låta människor få höra om Jesus. När vi går ner och sätter oss på kaféet så sätter vi oss inte där för oss själva, för att vara själva. När vi är där med Jesus, vi är redo att, när någon kommer fram till oss, kanske be för dem, dela ett ord med dem, eller bara vara en medmänniska. Jesus, han gick runt och var väldigt mycket en medmänniska och talade: Guds rike är här. Guds rike är här. Amen. Halleluja. Och så kommer den dagen då vi är ända nu blev förvandlad och möter honom i sken. Ut i rymden ska vi möta honom. Och tillsammans kommer vi ner. Halleluja. Och du som kanske ser på det här eller lyssnar på det här och tänker: ja, men hur har jag det ställt med Jesus? Hur har jag det ställt med honom? Och då kanske du kan tänka efter lite och säga, tänka vid dig själv: jag är kanske i Petrus situation. Och liksom, jag kanske tror lite, jag vet lite, men jag behöver faktiskt slänga mig ner för Jesus och säga: jag är syndig och jag behöver omvända mig. Det här är din chans. Det här är ditt tillfälle. Att bara säga: Jesus, jag är inte värdig, men ta emot mig sån som jag är. Ta emot mig sån som jag är. Jag vill att du ska vara min Herre. Och han kommer att vända sig till dig. Han kommer att ta emot dig. Och kanske lever du också, du känner du inte lever så nära Jesus. Och undrar: är jag redo? Är jag klar om Jesus kommer tillbaka idag? Har jag olja på min bägare? Är jag förberedd? Har jag elden? Vi bara uppmuntrar dig. Börja söka honom. Börja läsa i ordet. Låt ordet bli levande i ditt liv. Och börja inte liksom: oj, det här var allvarligt. Det bästa jag läser 10-20 kapitel om dagen på en gång. Nej, börja med några verser. Börja i det lilla. Börja be det lilla. Börja kanske 5 minuter och sen så vill det, när du bara längtar efter honom, så vill det växa. Och då vill det liksom tillta i ditt liv.
Och nu har vi våra fantastiska mobiltelefoner där man kan få komplett bibel in på en liten app. Vet du vad? Ladda ner det på din telefon. När du sitter där på bussen och inte gör någonting. Bara trycker på den där lilla appen där och så kan du läsa lite ur bibeln. Och ha en liten stund med Jesus där i din ensamhet. På bussen, på tåget eller i någon annan. Du kanske sitter i ett flygplan. De här bibelapparna kan man ladda ner till och med så att man kan läsa dem på flygplanet utan att ha mobiltelefonen igång på något nät. Och så har du den alltid tillgänglig. Använd tekniken till att umgås med Jesus. Låt inte tekniken styra ditt liv. Låt inte tekniken ta överhand till att ägna sig åt allting annat. Sitta på Facebook 24 timmar i dygnet. Nej, du kan vara med Gud. Du kan ha Bibeln 24 timmar i dygnet i din ficka. Med den där lilla telefonen. Jag tycker det är helt fantastiskt att alltid ha Bibeln med sig på telefonen. Halleluja. Det var det bästa av allt Hammans med en smarttelefon tycker jag. Sen så är det andra funktioner jag inte vet om jag behöver egentligen. De är också roliga. Men halleluja. Bara öppna upp dig för Jesus just nu där du sitter. Ta emot honom. Och är du inte en troende och vet om du ska möta Jesus där i skyn, så bara säg det. Jesus, bli min frälsare. Jesus, låt mig bli din följeslagare. Och Jesus, rensa mig ifrån allt dumt som jag har gjort. Och som jag har sagt och tänkt och som har blivit fel, Jesus. Och låt mig få leva rent och rätt och vara en person som är vaken och som går med dig. I Jesu namn. Amen. Halleluja. Och upplever du att du är en person som kanske har kommit, du tror, du går med Jesus, men ändå så upplever du bara att nej, det är så mycket andra saker i livet som har fått att överhand. Jag har börjat en business här och det tar all min tid. Och jag ska sälja de här kaffeautomaterna, jag ska få liksom det här gjort. Och jag kan inte riktigt få saker att hänga ihop. Jag får absolut ingen tid att läsa Bibeln längre, för nu är det bara, nu gäller det liksom att sälja kaffeautomater här. Eller kaffemaskiner, vad det nu heter. Eller vad det nu än kan vara. Det kan vara blåbär och allt möjligt. Man engagerar sig och så ska sälja. Och så ska man liksom bli rik, tror man. Men det blir väldigt mycket tid. Och jag säger det, var och en, om man ska starta en verksamhet så ska man vara villig att ge minst 60-80 timmar i veckan. Är man inte villig till det så är det lika gärna, är det ingen idé att ens starta upp överhuvudtaget. Alltså man måste vara villig att ge sig för att bygga en firma. Man är villig att ge allt för Jesus. Så handlar det inte om 40 timmar i veckan. Det handlar om 24 timmar i dygnet. Det handlar om 7 dagar i veckan. Halleluja. En firma, och därför så kan du både följa Jesus och starta en firma. För firman tränger bara 80 timmar. Jesus tar allt det andra plus de där 80 timmarna. Halleluja. Amen. Wow, du har det bra som är bara arbetare och behöver bara arbeta 40 timmar. Men det är Jesus som betyder allt här i livet. Halleluja. Vi har 24 timmar i dygnet. Vi jobbar kanske 8 av dem. Resten av tiden har vi med Jesus. Halleluja. De flesta sover inte mer än 6 timmar om natten heller. Så vad gör du resten av dygnet? Tänk på det. Okej, du går på jobbet. Men de där timmarna du inte är på jobbet, de där timmarna du inte sover, ge kvalitativ tid till Jesus. Fyll på oljan i ditt kar. Fyll på så du är redo när brudgummen kommer. Och vi ska möta kungas kung och herras herre i Jesu namn. Amen. Halleluja. Jag hoppas verkligen du har fått någonting av det här. Amen. Gud välsigna dig. Lars, ska du ta lite avslutningen här?
Thank you.